Hej och välkommen till Öpers Garage. För några dagar sedan la jag upp ett formulär på våran Facebook och Instagram story där ni kunde ställa frågor om ni hade några. Och vi har fått in ett gäng så jag tänkte jag skulle svara på dem. Och den första den är från Marcus och han undrar när finns det Volvo 850 USA blinkerslamphållare? Och de här vet jag att de har utgått och det är väldigt länge sedan de har utgått faktiskt. Tyvärr så har jag ingen prognos på att det är någonting vi kommer ta fram. Men vi gör just nu en satsning på lite bland annat V70 första generationen och även lite 850 grejer. Så att det är inte omöjligt att de kan slinka med där. Jag ska ta det här vidare till produktgruppen som jobbar med det här. Så att jag får återkomma. Och så har vi nästa här från Anton och han skriver: kan ni visa era Volvos igen, även de nya ni har? Och vi har ju gjort både rundtur del 1 och rundtur del 2 här i garaget. Men det har ju tillkommit några fler och det är några som vi inte har haft plats för att visa i videorna. Så det kommer ju absolut komma en del 3. Men så länge ska ni titta på del 1 och del 2 där och även följa oss på våra sociala kanaler, för där kommer det upp lite hintar och presentationer också om enstaka bilar liksom. Och här är en fråga som vi får väldigt ofta i våra kommentarer och det är: kommer vi att ta fram blockljus, alltså 80-tals blockljusen till 744? Och det hade vi jättegärna gjort och vi har till och med pratat med en utav våra leverantörer och frågat ifall de kan prata med i sin tur deras tillverkare och ta fram de här, att de kan gå ihop och göra en gemensam satsning och beställa väldigt många då för att den här fabriken ska ta ordern. Men de är inte intresserade och just nu står vi där och vi söker efter någon som kan tillverka de här. Jag vet att det är väldigt många som frågar efter dem. Så att förhoppningsvis i framtiden, men just nu så har vi ingen plan för dem. Så har vi nästa fråga här och skulle man kunna montera extra ljus bakom grillen på V70 och S80 och i så fall skulle ni kunna göra en video på det. Jag är tveksam till om man får plats med dem där, för det är ganska, det är inte så högt. Så att det är frågan om man får plats med ett extra ljus. LED-ramper vet jag har sett folk få in där. Kanske att man kan få plats med en 7-tummare. Det är ingenting vi har för plan för någon video just nu, men jag tar med det och lägger in det i våran förslagslåda. Och Hampus undrar: vilken är din personliga Volvo-favorit? Och jag kan säga i våran eller V-partsamling här så är jag ganska säker på att jag väljer V70, våran flashgröna med Atacama-inredningen. Och det är just för färgerna i den och sen är den ju fantastiskt rolig att köra. Låter bra och går bra. Där håller vi på med en annan video just nu där vi håller på att laga sätet för att vi har haft ett litet typ cigaretthål i sitsen på den. Så att det kommer video på den när vi både fixar sätet i den och i våran S90 Executive håller vi på att fixa båda framstolarna. Så att håll utkik på Youtube-kanalen. Så har vi en fråga från Samuel. Han undrar: video på hur ni kopplar xenonkit på helljuset på V70 0816. Vi säljer ju inte xenonkit längre utan vi har gått helt över till LED-konverteringar. Och det har vi en video på när vi LED-konverterade just en V70 0816, helljuset på den då. Och den ser ut så här, så kan du söka på våran Youtube-kanal efter. Och nästa här är från Mattias. Han undrar: hur monterar man extra starka backljusen på XC60 första generationen? Det verkar trångt. Och jag vet att det är många som frågar faktiskt efter installationsvideo på extra backljus på andra modeller än till exempel V90. Och det finns med i våra planer att göra en till video på det och även på en äldre modell där man inte har batteriet i skuffen till exempel. Utan där man får ta strömmen ifrån till exempel 12-voltsuttaget och sen får man leta upp då vart man hittar styrströmmen för reläet. Men så det kommer även video på i framtiden här. Och så har vi Endre här som har en fråga om höjningskittet till våran XXC70. Och updaten vi har nu, det är att vi håller på att göra lite finjusteringar. Vi håller på att vänta in alla delar i lager. Och förhoppningsvis så ska det här kittet då finnas till försäljning redan början av 2024. Men allra senast till Elmia då. Elmia-mässan, då ska kittet finnas att köpa, så har vi bestämt. Så har vi fråga här från S60 Challenge på Instagram och han undrar varför vi inte har en S60N, alltså en S60 00-09. Och det har vi, den ser ut så här. Dock är det ju så att det här är ju en fejkar. Så att den platsar inte riktigt här uppe i våran huvudsamling eller vad man ska säga. Men den har vi och ja, den är ju trevlig att köra och ser ju fantastiskt läcker ut. Jag älskar faktiskt den här gråa färgen som är på den. Men ja, den står nere. Kanske får vara med den i nästa video.
Och nästa fråga här det är varför har ni ingen vinge till S80 generation 2? Och det vet jag faktiskt inte varför vi inte har. Vi har nog ingen leverantör på den i dagsläget. Så att jag skickade vidare till marknadsgruppen så får de kika om vi kan få tag i någon och lägga upp på hemsidan. Så håll utkik. Theodor undrar här om vi inte kan börja sälja givare till extramätare till 240. De är svåra att få tag i. Jag vet att vi har lagt upp ett antal olika av de här extramätarna. Dock är ju inte de Volvo original utan det är ju VDO tror jag som gör de här. Så jag vågar inte säga helt säker på att om de givarna från de kitten passar och funkar till de här givarna. Men rimligtvis så borde de det. Dock säljs ju inte själva givarna löst utan de ingår ju i det här kittet då. Och nästa fråga det här är från Charlie och det här är också en fråga som vi får väldigt ofta. Och det är, kommer strålkastarlinser till V70 0816 in igen? Och sen undrar han även planer på något för S60 med challenge-paket. Strålkastarlinserna kan jag säga de är på G. De ligger under tillverkning och skeppas till oss. Vi sålde slut extremt fort på de vi hade. Och ja, det kommer in igen. Snart hoppas jag. Men de borde inte vara så långt bort nu. Men planen på något för S60 med challenge-paket det har vi inte tyvärr. Jag tror tyvärr att marknaden är lite för liten på just om det ska vara specifikt för challenge-paket. Det är väldigt dyrt att ta fram nya delar och man behöver ofta tillverka väldigt många för att det ska gå jämnt ut med att tillverka former och så vidare. Så tyvärr. Och Erik här undrar hur byter man baksensorer på parkeringssensorerna, alltså bak på en V71. Och vi har ju faktiskt gjort en video där vi visar hur vi byter kablaget på en V70 08 eller en typ 2012, 11-12 någonting. Och jag skulle misstänka att det är ungefär likadant. Jag tror att man kommer åt själva sensorerna bara man hissar upp bilen och tar loss den inifrån stötfångaren då. Trycker den bakåt. Så att kika på den videon. Annars så är det nog att plocka bort bakstöten då för att komma åt det. Men jag tror att man kommer åt dem även utan att behöva göra det för de sitter så pass långt ner så att det är inga balkar och grejer i vägen. Olof undrar, har ni planer på något roligt Volvo-projekt, till exempel C30 AVD eller liknande? Något C30 AVD har vi inte några planer på just nu, men bilen som ni ser här, en V70 XC generation 1, den har vi rejäla planer för. Det här kommer bli en riktigt fräsch och frän bil som ni kommer premiär-se på Elmia, Bilsportmässan. Och ni kommer även kunna följa den här i en serie när vi gör i ordning den. Så att vi har precis filmat första delen där och den ska rivas och ja, det är en hel del som ska göras på den och den kommer bli riktigt frän. Ja, så prenumerera på Youtube-kanalen för att följa det projektet. Och då ska vi se sista frågan här från Filip. Kommer det någon frontläpp till V60 Y20? Jag måste anta att han menar year 20 då, alltså 2020. Facelift-fronten, alltså inte är det designfronten. Och till dem har vi en frontläpp. Våran frontläpp till V60 18 och framåt, den passar mellan 18 till 22. Passar inte CC, men den passar ju alla andra. Så att, gå in och kika på den. Det är väldigt trevligt tycker jag. Sitter på våran V60 som vi har. Så där var alla frågor för den här videon. Har du en egen fråga? Skriv gärna ner en kommentar. Gilla videon om du tyckte att den här var intressant att se. Och prenumerera såklart på kanalen så kommer det ännu mer Volvo-content här. Tack för att du tittade. Ha en bra dag.